och HSN och andra våningen som är den här platsen, vi har sammanstrålat för att kunna skapa den här platsen. Så en stor applåd nu till kvällens akt, Jenny Jonsson. Som ett språng. Med en ser allting förändrat och den som ska resa är rädd om varenda minut. Han drar upp tältpinnarna och släcker glöden snabbt innan han blir hindrad eller utfrågad. Han springer medan han kränger ryggsäcken på sig och är äntligen på väg. Plötsligt lugn som ett vandrande träd med varje blad i fullständig vila. Tältplatsen, en tom rektangel av vitnat gräs. Och senare på morgonen vaknar vännerna och säger, han har gett sig av. Det blir höst. Det finns tider på året som är så viktiga för en att man räknar året i före och efter just den tiden. För min pappa. Infaller det på hösten i oktober. Precis när alla löven har färgats i rött och gult och fåglarna har börjat forma position för att dra sig söderut. Han byter klassrummets stök och alla tankar på matteprov och utvecklingssamtal. Han tar på sig grönt ställ, snör på sig rejäla kängor och utrustar sig med den obligatoriska kaffetermosen för att göra sig redo för älgjakten. Thank you.
examenskonsert. Det där var eljakten som jag skrev till min pappa. Ja, i höstas så var jag på utbyte i Norge. I Voss. Superfint. Och när hösten kom så blev landskapet nästan magiskt. Jag tog långa promenader i bergslandskapet. Och det var nästan som att man var med i en Sagan om ringen-film. Ni vet, en av de här pampiga scenerna där filmen bara går över något tjusigt landskap. Och ännu pampigare musik och storslaget. Inspirerad av det så bestämde jag mig för att skapa någonting som kunde vara bakgrundsmusik till mina promenader.
motvinter är ingen dålig tid. Det är en tid för att ta tillvara och samla. Och bygga upp så stora förråd man kan. Det är skönt att samla det man har så tätt in till sig som möjligt. Samla sin värme och sina tankar. Och gräva sig en grop av säkerhet och trygghet. En kärna av trygghet. Där man försvarar det som är viktigt och dyrbart. Och ens eget. Sen kan stormarna och mörkret komma bäst det vill. Nästa låt. Den har mycket energi. Och den heter Ispolskan. Den är skriven av Lena Jonsson, en av de människor som jag har mest energi som jag känner, tror jag. Men den får mig att tänka på spegelblanka sjöar och ja, när det är is då. Och skridskoåkning och blöt lo i kanter. När man kommer in efteråt och hänger de där ovanför spisen och man sitter och gosar ner sig efter en varm dag med de här äppelkinderna och försöker väcka sin kropp till liv. Nu får vi se om vi lyckas väcka den. Thank you.
Ja.
Ni kanske känner igen den titeln med en annan melodi. Den här kommer från Härjedalen. Vi ska fortsätta på vårtemat. Och när jag tänker på vår, det första vårtecknet som det tydligaste i alla fall hemma i Hälsingland brukar vara blåsippor. Och jag har många minnen av att man plockar farmor och ska visa mamma och kommer man hem såna där buketter som bara barn kan plocka. Såna som inte har någon skäl utan egentligen bara blomman. Och så får mamma sätta dem i en liten vas och så flyter de omkring. Liksom på. Ja, den här låten skrev jag i våras och den är tillägnad den knoppande blå våren här nere i Göteborg. Thank you.
Tack.